blybitar du hittar. Nej, de har Bertil. Jag har fått massor av bly av honom. Nu var det Bugsier. Nu ska Hanke köra. Är den tuff här nu? Tycker du att den här är tuff, Bokis? Ja. Blir man... Man blir manlig. När man kör bogserbåtar. Varför händer det inget? Nej. Du har glömt något. Ja, jag har glömt något. Du var en ganska manlig mottagare. Sluta peta, det är ju hobbykings. Det är mot oss. Så ut den ska jag boxera runt sjön. Det var inte samma roliga ljud som ångbåten. Men... Jag kan hålla med om det. Backen är helt värdelös. Det här är full back. Lugn, så får jag skjuta dig lite grann bara innan. Nu har jag väl lite större chans att fixa det med. Vänta, ja men jag har så jävla dålig back på. Den här propellen... Nix, nix. Det är rodret som tar in när jag styr fullt. Kör! Ja, då kommer jag in i dimman igen då. Nästa två timmar. Hoppas du ser något, jag gör inte. Nej, sluta rila. Det var så som såg var nära. Jasså? Finns det vångat på film också? Jag hoppas det. Jag har servot inget mittläge tror jag. Hej Andy. Yeah.